på knock direkt, Mikael Lindmark. Det gjorde han senast på Färjestad när han var tvåa i Breeders' Crown efter My Confidence. Han missar lite från springspåret men kommer i alla fall iväg alldeles i vänster bildkant. Ser ni, han kommer in i loppet där. Och det är nummer tre, Västerbo Holiday med Jan Jönsson som går till ledningen före fyra. Kosing D med Bära Fredlund. Rygg på ledaren, andrahandsfavoriten nummer ett, Testebo Lady med Thomas Lönn. Så backar då nummer fyra, Kosing D ner med Bära Fredlund i tredje par invändigt framför nummer två, Glory and Gold. Utanpå den sitter nummer fem, Last Smasher, som körs av Kajsa Frick, dotter till Leif Vitasp, som ikväll firar sin frus 50-årsdag någonstans på andra sidan Atlanten, Dominikanska republiken tror jag det är. Första 500 meterna travas efter cirka 1:21 på tre Västerbo Holiday, och då tar han sats, Primo Caner. Han gjorde det redan efter 500 meter. Mikael Lindmark gjorde en liknande styrning med honom i Färjestad i Breeders' Crown när han var två efter My Confidence och gick sista 1300 meterna i dödspositionen. Hästen är annars inte anmäld till de stora loppen. Vi trodde inte vi skulle få en stjärna igen, sa Mario Di Lorenzo, men han är ju inkvarad redan till semifinalen i Breeders' Crown i höst, och nu gäller det kanske V75 framöver istället. Första 1000 här på nummer tre, Västerbo Holiday, Jan Jönsson efter en 19,5. Han är tredje sträckade hästen i loppet. 11 Primo Canera på utsidan, en sluggertyp. Och i andra par invändigt 4 Kosing D, utvändigt 1 Testebo Lady som har fått ett fint lopp därmed av Thomas Lönn. I tredje par invändigt nummer 6 Rydéns Sabina med Jörgen Westholm där utanpå nummer 5 Last Smasher. Kajsa Frick som faktiskt leder Körsvensligan här på Rättvik efter två tävlingsdagar. Tredje par invändigt nu nummer 2 Glory and Gold. Bakom försöker i blå dress där. Ja, Last Smasher stannade upp men kommer igen nu på baksidan. Men där framme är fortfarande 3. Västerbo Holiday, Jan Jönsson som har greppet. Med 11 Primo Canera på utsidan stretar på. Ser lite matt ut just nu medan Västerbo Holiday försöker rycka undan. Och bakom finns det inte mycket. Nu är det galopp i kön för nummer 9 Sved Charmer, Roger Borg. Nummer 11 Primo Canera håller andra priset än slagningen. Nummer 1 Testebo Lady på väg framåt med Thomas Lönn, men 3 Västerbo Holiday försöker stjäla loppet där framme. Långt ut spåren kommer 6 Rydéns Sabina i grönt med Jörgen Westholm, men det är fortfarande nummer 3 Västerbo Holiday. Det är 11 Primo Canera, det är 2 Testebo Lady, det är 6 Rydéns Sabina som jagar, men förgäves. Nummer 3 Västerbo Holiday, Janne Jönsson från Solvalla, kommer att inleda kvällens V5 på Rättvik och gör det i överlägsen stil. Kör istället för Leif Vitasp i första hand ikväll sin pappa Leif Vitasp. Och där går starten, och Gift Holy är snabbast ut med Daniel Olsson och tar ledningen. Ingen fördel tyckte tränaren Håkan Sporrhagen. Han ville att hon skulle gå på vänta, men hon stack ju själv dit. Får 5 Unika Sydney på utsidan med Sören Eriksson. Och så backar då Kajsa Frick smart ner i tredje par utvändigt där det fanns en liten lucka framför Jim Frick med 10 Sedona Ladej. Ut i tredje spår hänger nummer 6 Aldita Corleone fram nu. Ska avlösa nummer 3 Sarianna där om den tråkiga så. Eller nummer 5 Unika Sydney om dödspositionen. Sarianna satt i andra par utvändigt. Första 500 meter efter en 17 på ledande 4 Gift Holy som i ryggen har nummer 2 Kulls Lady med en annan av Leif Vitas lärlingar Patrik och Sundberg. Fram i tredje spår då är det nummer 10 Sedona Radivi i Frick som tog sats där och satsar nu rejält mot ledningen, men Daniel Olsson var vaken, eller hästen svarade upp också själv. Gift Holy är nämligen ingen häst som man alltid kan köra som man vill. Hon brukar ligga hårt på hetsigt. Nu får hon tryck rejält av 10 Sedona Ladej här. Och Jim Frick har bestämt sig. Han kommer att köra hela vägen ser det ut som. Första 1000 körs då efter en 17. Det var lite uppbullat efter 500 meter. Det blev bara 17 första 1000 i alla fall. Nummer 10 Sedona Ladej utvändigt. Ledaren ger ut på ledaren 2 Kulls Lady. Som är 8:e sträcka. Det är en lucka sen ner till 1 Bell Noir. Fredrik Linde som har 6 Alita Corleone på utsidan. Ut i tredje spår nummer 3 Sarianna med Lars Eriksson. Fram i fjärde par invändigt nummer 9 Nobel Goal med Fredrik Tengsta. Och Kajsa Frick är näst sist
bäst just nu med favoriten nummer 7 Highline Elite som senast var ute på V75 och då inte fick det att bita och får det inte att bita något vidare nu heller när det är 700 meter kvar. Men nu har de fått igång, kommer in i bild där i alla fall. Men Gift Holy där framme drar hårt. 10 Sedona Ladej ser matt ut. Nummer 2 Cults Lady har svårt att hänga med. Det har varit mycket hårt tempo på mellanvarvet. 500 kvar så är mellantiden ungefär 16,5 på 4 Gift Holy. Har alltså gått första 1640 meter efter 16,5. Ut i tredje spår kommer då nummer 9 Noble Gold som är en riktig rensare. Den är nämligen minst sträckad i loppet med Fredrik Tengsta. Men det är fortfarande då nummer 4 Gift Holy som har ledningen. Daniel Rosen börjar jobba ordentligt. Där kommer också nummer 11 Ida Kraun som är nionde sträckad med Göran Hedman och nummer 10. Det är nummer 9 Noble Gold har fått greppet här. Kort före mål är Noble Gold. Min sträckade hästen på V5 med Fredrik Tengsta som kommer att vinna V5-2. Han är överlycklig när han sträcker spöt i luften och får den här överraskande segern. Som är tredje hans favorit. Och då ska vi se på Bara Bra då. Som är med där, galopp för nummer 1 Demilo Sun, galopp för nummer 6 Alf Clashflow och galopp för andrahands favoriten nummer 3 Cheerful Fellow. Och Bara Bra är snabbast från tillägg. Han är upp som tredje häst redan här när nummer 5 Dante Bowler har tagit ledningen med Jan Olofsson före nummer 2 Fleur de Ling Åke Sundberg och Jan Olofsson Norse. Han satsar direkt mot ledningen skulle jag kunna tänka mig. Och Dante Bowler med Jan Olofsson släpper, han är nionde sträckad. Han vill säkert ha en rygg att gå i. Nummer 10 Bara Bra till ledningen i utgången av första kurvan från tillägg. Ser ni vad fint han sträcker ut där borta? Ja, det ser inte bara bra ut. Det ser bättre och bättre ut för Bara Bra. Första 500 meterna för Bara Bra travas efter en 16 från tillägg. En rejäl öppning och en sån öppning som man väl måste kunna och hålla till mål om man ska ut och prova V75 framöver. Men loppet är inte över. Han är dock i ledningen här. Nummer 9 Gaston Tabak är första häst i andra spår. Det är faktiskt minst sträckade hästen. Galopp i kön igen för 3 Cheerful Fellow. I andra par utvändigt nummer 15 Boris Trott med Jan Jönsson som ju vann första V5-loppet. Där bakom nummer 6 Alf Cashflow som är tillbaka efter sin startgalopp. Bakom där är blått och svart Kristina Erlansson med nummer 13 Busa Pamir. Första 1000 körs efter en 19 från tillägg då på nummer 10 Bara Bra. Så försöker nummer 3 Cheerful Fellow från kön igen efter 2 galopper. Men nummer 10 Bara Bra ser fin ut i ledningen där med sträckta linjer hos Jan-Olof Alfredsson som senast på Rättvik vann en segerdubbel och som har 12 hästar i träning just nu och tycker att det ser ganska kul ut. Nummer 9 Gaston Tabak söker sig närmare i andra spår. 15 Boris Trott i andra par utvändigt har just nu ingen lucka. För där sitter nummer 3 Cheerful Fellow fortfarande i tredje spår. Börjar nu mattas dock. Nummer 10 Bara Bra drar fortfarande i ledningen ensam. Ser orotad ut så här långt. Vi ska se vad som händer i slutskedet av loppet. Men nu tror jag att han sitter och myser där framme. Norse Alfredsson. När då nummer 9 Gaston Tabak ser sliten ut. 15 Boris Trott framåt med Janne Jönsson. 6 Alf Cashflow följer rygg. Nummer 13 Busa Pamir är femte häst. Där ute försöker också längst ut Kajsa Frick med nummer 14 Big Angie Rack och Åke Svanstedt med nummer 7 Randy Lee. Men det är fortfarande 10 Bara Bra. Där rycker Norse tussarna. Nummer 6 Alf Cashflow och 15 Boris Trott blir från åkta här. Nummer 10 Bara Bra. Ja, han blir bara bättre och bättre. Han vinner lätt Jan-Olof Alfredsson, Norse, här i V5-3. Grattis! För det är det enda han förstår och enda som fungerar för honom. Nightshirt med fjärde spår mitt bakom bilen. Jörgen Westholm laddar. Det gör också nummer 3 Beate Frontline och nummer 2 Miracle. Men längst ut kommer också nummer 7 Smoking Glass. Nummer 3 Beate Frontline till ledningen. Jackpot Sund är sist. Precis som Robert Berg sa. Sen skulle han gå på knock, sa han. 3 Beate Frontline så galopperar nummer 2 Miracle. Galopp även för 9 Shebus i kö. Nummer 7 Smoking Glass. Daniel Olsson är i rygg på Åke Hill.
Hillgren som leder med tre Beate Frantain. Tredje häst är nummer fyra Night Shirt. Som fjärde häst nummer ett Delvin Thor som nu går invändigt får utanför sig Seristress. Göran Hedman med nummer fem Seth Kelder. De första 500 meterna runt 1.15 på ledande tre Beate Frantain. När kommer Robert Berg då? Ja, han sitter kvar än så länge. Han är inte på gång än, som han hade lovat från början. Sitter sist utvändigt, där kliver han in i bild, ja. Men han tar det lugnt nu den här gången. Han sa att han skulle köra fort första varvet och sen fick det bära eller brista. Men han har ändrat taktik. Och han sitter där utanpå nio Shiba som galopperade i första kurvan. Tre Beate Frantain, seger i senaste starten på Romme. Leder för Åke Hilgen på första tusen efter 1.18. Med favoriten fyra Night Shirt på utsidan. Ryggledaren 7 Smoking Glass. Och i andra på utredet 5 Seth Kelder. Det är Jörgen Westholm som efter seger senast på Solvalla med Night Shirt. En fin spurtseger. Nu är favorit här alltså. I rygg på ledaren 1 Delvin 2. Eller i tredje par invändning nummer 1 Delvin 2 och Sundberg. Sedan följer 2 Miracle som är tillbaka efter galoppen. Utanpå där sitter Jan-Olof Arfisson i den gula dessen med 6 bodysuit som gör årsdebut. Så nu avancerar och där galopperar nummer 8 Jackpot Sun. Kanske han får omvärdera den där inställningen att Jackpot Sun egentligen inte är så osäker. Ja, han är borta för han är långt, långt efter fältet. Och 3 Beate Frantain spårar in i sista kurvan. Och det är nummer 6 bodysuit som söker sig närmare. Men 4 Night Shirt ser också ganska stark ut utvändigt. Är det någon mer bakom nummer 10 Hopkins? Åke Svanstedt, utfuxen med vit blästa bakom, längst bak är 12 Noble Arne, Fredrik Linder 9 Shibu sitter med krafter kvar efter sin galopp, 4 Night Shirt har tagit över ledningen för 3 Beate Frantain, så kommer 6 Bodysuit med Jan-Olof Norsa Alfredsson längre ut nummer 10 Hopkins, Åke Svanstedt, fortfarande nummer 4 Night Shirt, nummer 6 Bodysuit närmar sig nummer 10 Hopkins också, men det är fortfarande nummer 4 Night Shirt som har greppet, 10 Hopkins kommer skapligt, men 4 Night Shirt grejar favoritskapet i V5-4, dagens dubbel 1 med Jörgen Westholm i sulken. Favoriten nummer... Men ett jämnt tätt fält är det. De är på väg upp mot start och bilen släpper fältet där. Baron Hamring tas lugnt av Åke Svanstedt istället i ledningen. Kämpar nummer 1 Gusten Vigil. Galopp för nummer 9 Lord Loxley. Tyvärr i årsdebuten. Nummer 1 Gusten Vigil håller ledningen mot 3 Fred Wint. Ute i spåren nummer 6 Sartorps Urban med Tony Wallin. Men det är Daniel Olsson som försvarar ledningen med 1 Gusten Vigil. Nummer 3 Fred Wint backas tillbaka av Sören Eriksson som kör i hästig adress. Rygg på ledaren nummer 4 Kendo. Och så har vi då i den så kallade dödspositionen nummer 6 Sartorps Urban Tony Wallin som väntar på att bli avlöst kanske av favoriten nummer 5 Baron Hamring som är på väg framåt i tredje spår. 12 och en halv första 500 meterna på 1 Gusten Vigil. En rejäl öppning alltså. I tredje par invändigt 10 Active Reason. Min spelade hästen i fältet med Göran Hedman. I tredje par utvändigt Jim Frick med nummer 2 Zorro Trott som var en av de trodde hästarna på V75 på Mantorp senast. Nummer 5 Baron Hamring når nu fram till ledande 1 Gusten Vigil. I femte par utvändigt satt där nummer 6 BB Spelina. Då är Baron Hamring fram alltså. I tredje spår tar nu nummer 7 Schumacher satt samtidigt som han galopperar för Åke Sundberg. Galopp igen i kön för 9 Lord Loxley som inte har sin bästa dag som är spänd tydligen i sin årsdebut. 13,5 första tusen på 1 Gusten Vigil. Och då kommer nummer 2 Zorro Trott i tredje spår. Skuggas i rygg av 11 BBS Spelina Bära Fredlund. Ni hör att det är idel V75 bekanta namn med nummer 4 Kendo i rygg på ledarna också vunnit V75 lopp i fjol. Med Robert Berg söker lucka nu när favoriten nummer 5 Baron Hamring kastar in handduken. 1 Gusten Vigil attackeras av 4 Kendo som har fått drömreset i rygg på ledaren. Ut i spåren kommer 11 BBS Spelina. 2 Zorro Trott försöker. Men det är nummer 4 Kendo Robert Berg som har fått greppet. 11 BBS Spelina spurtar som vanligt bra. Hon har ju svårt att sätta nosen först. Kan hon lyckas med det den här gången? Nej, 4 Kendo tänjer på sig och galopperar gör istället BBS Spelina uppgivet. Och sjätte sträckade nummer 4 Kendo med Robert Berg kan vinna ganska överlägset här i V5 dagens dubbel 2.